Frågan som jag har fått då på mina de här 20 minuterna är: tar lagstiftaren tillräcklig hänsyn till etik och naturligt beteende? För de av er som inte känner till vår organisation, en liten kort dragning, så är vi en av Sveriges största djurskyddsorganisationer. Vi har ungefär 14 000 medlemmar, 60 lokalföreningar som då är uppdelade över landet. Och våra ståndpunkter är att vi säger att vi accepterar att vi som människor håller djur och nyttjar dem, oavsett om det är för sällskap eller för att äta upp dem eller roas av dem. Så lägger vi liksom ingen moraliskt grepp på att man inte får det. Men det gör ju verkligen att det ställer höga krav på oss som människor, precis som Helena och andra har varit inne på. Och det vi säger är att ekonomisk vinning får aldrig vara ett avgörande argument. Och att djuren ska respekteras som levande och kännande varelser. Så då till frågan. Tar lagstiftaren tillräcklig hänsyn till etik och naturligt beteende? Ja, det kan vi ju säga. Vi har ju pratat om den här paragrafen tidigare idag. Och den är ju jättetydlig och fantastisk på alla sätt. Men som ni har jag skrivit ett men, annars hade jag ju kunnat kliva av scenen här. Jag börjar med det allra värsta, tycker jag. Minkarna. Jag skulle vilja påstå att minkarna har ett undantag i lagen från den här paragrafen om naturligt beteende. Jag kan sannoliken inte svara på varför. Det vet jag inte om det är någon som kan, om minkar då skulle vara mindre värda att leva ett gott liv. Men alltså som de föreskrifter som ser ut idag för minkar, så har man inte tillräcklig rörelseyta. Man har inte möjlighet att klättra, inte tillgång till vatten, precis som Oskar var inne på. Och det är ett rovdjur, vilket gör att det kanske då är extra svårt för dem att egentligen kunna utföra sina naturliga beteenden. De kan förstås inte jaga i en bur. Lantbruksdjuren då? Jag börjar med nöt. Kreatur. Så det här beteskravet, som ju vi tycker är väldigt bra, kan man väl titta på i realiteten, att då är det inte så stor tid som de här korna ändå får gå ute. Verkligheten för övriga lantbruksdjur då, får gris och fågel. Ja, det är ungefär bara 1% av svenska grisar som får gå ute. Griskastrering utan bedövning har vi hört talas om, även om Björn skulle nu fixa till det när han fick det rätt sen då. Fler och fler innelamm, alltså att man vrider produktionen så att lammen föds på vintern och så slaktas de på våren, och då har de aldrig fått gått ut, och så har man liksom, tycker man, löst den frågan. Ja, tänkte visa ett exempel på något som jag tycker är ett ganska dålig hänsyn till naturligt beteende. Det här är väl ett exempel där vi verkligen förmänskligar djuren. Att vi inte tänker på djurens naturliga beteende som djur. Utan, eller jag vet inte hur många människor som skulle tycka vara så snyggt att se så där ut i håret. Men annars brukar vi ju färga vårt hår. Ett annat exempel på det här är ju precis den extrem avel som Eva pratade om. Och det, där tycker jag att kennelklubben faktiskt också måste börja ta ett större ansvar. Det är bra att du säger att det är på gång, för att står man och delar ut priser till djur som faktiskt är sjuka på grund av deras utseende, så tycker jag att då bidrar man till en väldigt negativ karusell.